Välkomna till THLs seminarium om aktuellt om vaccinationer mot stelkramp. Vi kommer att berätta om planerat nytt direktiv rörande tetanus boostervaccinationer från och med år 2018. Och förändrad förordning möjligtvis redan i januari 2018. Så de här nya reglerna träder inte omedelbart i kraft, utan vi väntar på ministeriets beslut. Men avsikten med den nya direktiven är att förlänga intervallen för tetanusboosterdosen. Istället för 10-års intervall rekommenderas nu även 20 år för vissa åldersgrupper. Och en rekommendation kommer att ges för de olika åldersgrupperna för att komma ihåg den rätta tidpunkten för boostervaccinationer. Och här har vi ett kort sammandrag av tetanus- och difterivaccinationerna på 1900-talet. Stelkramps, alltså tetanus, difteri och kikhoste pertussis, kombinationsvaccin för barn, har använts från 1952. Och totalt har det getts 5 doser upp till 11 års ålder. Vaccinet har lite förändrats och doserna har getts lite vid olika tidpunkter, men i princip så har vi samma läge idag att barnen och ungdomarna får 5 doser. Och tetanusvaccin har då getts i armén redan från 1958, och där inkluderades difterin då 1990. Och så har också personalen i sjukvårdsinstitut fått det sedan 67. Och för allmänheten blev det då tillgängligt där på slutet av 1950-talet. Och tetanus difteri kombinationsvaccinet togs i allmänt bruk som boostervaccin för vuxna från och med 1989. Och man kan säga att efter det så blev det ganska allmänt och regelbundet med de här boostervaccinationerna. Och hur hade vi då nu i år med vaccinationsprogrammet? Vi har ju nu sedan 2005 gett det här kombinationsvaccin vid 3, 5 och 12 månaders ålder. Och sen har det blivit en förstärkningsdos vid 4 års ålder och vid 14-15 års åldern. Så där har vi en del 5 doserna. Och rekommendationen för fullvuxna har ju då varit en DT-booster med 10 års mellanrum. Och det här startar ju då aktivt 1989. Men det här kommer då som sagt att förändras, rekommendationen för boosterdoser för vuxna. Nå, och de här rekryterna har ju fått T eller TD tidigare, men från 2012 så får de också pertussis, kikhoste, vaccinet inkluderat, så det är ett DTAP-vaccin nu för tiden. Varför behövs de här förändringarna, förändrade intervaller för förstärkningsdoserna? Barnen och ungdomarna får alltså 5 vaccinationer mot tetanus. Och sen har vi gjort studier här på THL, serologiska studier, som visar att en längre intervall mellan boosterdoserna kunde rekommenderas för dem som genomgått vaccinationsprogrammet som barn. Och det här har vi publicerat 2009, och nu är det då dags att använda denna kunskap och kanske förlänga då de här intervallerna mellan vaccinationerna, så att vi dels inte använder onödigt mycket vaccin, och dels kan det ju förorsaka också biverkningar om man får för mycket av antikropparna. Och dessutom så har vaccindoserna minskat i flera jämförelseländer under de senaste åren, och då tänker vi på Norden och Holland och Kanada och sådana här länder, och Australien som vi har jämfört med. Och som sagt så råder det en internationell brist på DT-boostervaccin. Det finns ganska få vaccinproducenter i världen, och det är inte lätt. Att det mesta går till större kombinationsvacciner, och,
Och det är inte lätt för någon firma att plötsligt ta över produktionen av det här. Och vi förbrukar nästan 4 gånger mera DT-doser i Finland än i Sverige i proportion till folkmängden. Så det kan vara bra att tänka på förlängning av intervallerna. Här är då den här studien som vi gjorde 2009. Och då ser vi till vänster den här immuniteten mot tetanus i män där uppe i hörnet. Och under den då immuniteten hos kvinnorna. Och alla de här staplarna betyder att de här undersökta personerna är skyddade. Och vi har då 100% av de som vi undersökte i 30-49 års åldern. Männen hade ett bra skydd mot tetanus. Och för kvinnorna var det lite sämre beroende på kanske just att männen har fått i armén. Så att där ser vi ju tydligt, och det har gått nu 10 år sedan den här studien, så vi ser ju att befolkningen är väldigt bra skyddad. Den äldre befolkningsgruppen är inte lika bra, men dels har ju tiden gått vidare och det där man kan satsa mera på boosterdoser i de grupperna istället, då de här över 65-åringar. Man ser ju också att difteri skyddet, det på högra sidan visas för män och för kvinnor. Det är också relativt bra, så att därför kan man då förlänga intervallerna för det här DT-vaccinet också då det gäller difteriskyddet. Och här har vi då det här förslaget för tetanusboosterdoser för fullvuxna från och med 2018. Men som sagt så väntar vi då att förordningen träder i kraft när ministeriet anser tiden vara den rätta. Och då kan boosterdoserna då ges enligt följande program. Vi skulle då ha för fullvuxna vid 25, 45 och 65 års ålder. Och de här åldrarna har då satts på det sättet ut att alla ska komma ihåg vid vilken ålder det är liksom bra att ta en boosterdos. Förr talar man 10 års mellanrum, men då kan det vara svårt att komma ihåg. Men för över 65-åringar så ges boosterdosen fortfarande med 10 års mellanrum, så som tidigare rekommenderats. Det som ni såg på den här studien, så är det lite sämre det här skyddet hos äldre personer. Och dessutom så tetanus antikroppsvare är också lite sämre hos äldre personer. Så det hålls som förut, det är 65-åringar, men det är då det här 25-45 som kommer att ha 20 års mellanrum. Och sen övriga boosterdoser vid arbetshälsovården och hälsostationerna lämnas bort. Det ska inte ges onödiga vaccinationer om inte det finns behov på grund av någon sårskada. Och dosen för 25-åringarna kommer som troligtvis att ges som en kombination av difteri, tetanus och kikhosta som DTaP-vaccin för att minska på cirkulationen av kikhosta i samhället. Och för 65-åringarna kan det vara då behändigt att ge boosterdosen i samband med första influensavaccinationen eller någon av influensavaccinerna. Då man då får då första gången gemensamt de här två skilda vaccinerna. Så måste vi tala lite om den här preventiva vården av tetanus efter bit- och sticksår från 2018. Hur man bäst skyddar sig då när man är utsatt för tetanus. Vi har här jämförelse mellan rekommendationen 2017 och 2018. Och vi har då indelat de här personerna som har varit utsatta för en olycka med, som ovaccinerade och bristfälligt tetanusskydd. Och då kan man
om man är en sån person så kan man ju ha då ett smutsigt bit eller sticksår eller ett rent sår, och då behandlas det olika. Om man har ett smutsigt bitsår eller sticksår så börjar man ju då ofta med immunoglobulin och sen kompletterar grundserien med ett åldersenligt vaccin. Och man använder ju då 0-2 och 6 månader, det ska ges 3 doser om man är helt ovaccinerad. Men om personen är vaccinerad så räcker det ju med en boosterdos. Och detsamma gäller regeln för 2018, men vi kallar nu det här, vi har definierat det här hög tetanusrisk, det kommer senare. Så att det är lättare att identifiera den här typen av sår, alltså sår med hög tetanusrisk. Och där är då behandlingen likadan som 2017. Och rent sår så kompletterar man bara grundserien i år och i nästa år samma regel. Och om man är då ovaccinerad så blir det ju hela satsen på 3 doser. Sen har vi då personer som har giltigt tetanusskydd, som har råkat ut för en trauma. Och då har vi igen det här sår med hög tetanusrisk. Och 2017 rekommenderar vi att vaccinera om det gått mer än 5 år sedan senaste vaccination. 2018 så rekommenderar vi att vaccinera om det gått mer än 10 år sedan senaste vaccination. Och rena sår behandlades 2017 med vacciner om det gått mer än 10 år sedan senaste vaccination. Men nu är rekommendationen då med rent sår, inga åtgärder. Men det måste man alltid komma ihåg att om såret i alla fall utgör en hög tetanusrisk kan immunoglobulinvård övervägas. Det beror då på lokala planet hur läkaren avgör. Och i alla situationer rengöring och god vård av smutsiga sår den bästa tetanuspreventionen. Nu här har vi de här kriterierna för sår som kan utgöra hög risk för stelkramp. Det är sår och brännsår som fordrar kirurgiska ingrepp eller som har mycket död vävnad. Tetanus kommer in i kroppen via sporer som då finns i marken och alla dessa föremål som man i misstag får in i huden. Och därför där ligger det gärna i sån här död vävnad som gör att det här miljön är mycket syrefattig och de trivs och så utvecklas de till bakterier och börjar producera toxin. Sår med främmande föremål är då också hög risk för stelkramp, bitsår speciellt farliga. Smutsiga sticksår som innehåller jord eller avföring. Förfrysningar, för där finns mycket död vävnad. Och öppna benbrott är också sådana där det kan ligga tetanussporer och vänta på tillfälle att få blomma ut som bakterier. Och då man bedömer tetanusrisken bör man komma ihåg att vården att den här risken ökar om vården fördröjs mer än 6 timmar. Främmande föremål är till exempel grus, metallbitar, stora träbitar, spikar och järnföremål. En sån här liten pinne är nödvändigtvis inte ett stor risk med. Det är ju tyvärr det att man kanske inte alltid kommer med det här såret inom 6 timmar för att det är sån här skrubbsår eller kanske inte alltid anses så hemskt farligt. Det kan finnas smuts i såret som man inte själv kan putsa bort. Det blir något små grus eller sånt om man till exempel har fallit med cykeln. Och där har då igen de här tetanussporerna sin chans. Och bettsår kan alltid förorsaka problem, svåra infektioner. Djupa sticksår förorsakar det av tänder, därför för att de flesta djur har av de här sporerna
i sin kropp och kan då lätt överföra dem när de biter. Ett infekterat sår kan innehålla vävnads- och bakteriemassa som hindrar tillförseln av syre. Där talar vi ändå att de behöver de sporerna, det anaeroba förhållanden för att bli bakterier och bilda toxin. Och det är då ypperliga förhållanden för bakterierna. Och en frysning kan leda till nekros, det vill säga syrefri vävnad. Och kontamination av jord, där finns säkert alltid tetanussporer. Det finns överallt. Så grundlig rengöring av såret och avlägsnande av nekrotisk vävnad är den bästa preventiva vården. Och immunoglobulinet då injiceras i en kylspruta på andra sidan av kroppen där man injicerar vaccinet. Och tetanus kan också förhindras i samband med vården med mikrobmediciner, antibiotika till exempel. Effekten av vården är osäker om det blivit kvar främmande föremål eller nekrotisk vävnad i såret. Men medicinen verkar ospecifikt genom att förhindra blandinfektioner som kan ge tetanusbakterien gynnsamma anaeroba förhållanden. Och beslutet om mikrobmedicinering görs ju på lokal nivå av läkaren. Kommer vi tillbaka till det här vaccinationsprogrammet. Och de här 25-åringarna som nu då är alltså födda 1993, de uppmanas ta en booster och det kommer de för dem troligtvis att erbjudas en D-tapp. Så får de samtidigt det här kikhosteskyddet i kraft, och det är ju i den åldern man har småbarn och är viktigt att skydda sig mot då kikhosta. Och 1993 födda 45-åringar, så de uppmanas då att ta en difteri-tetanus-booster, och 65-åringarna uppmanas att ta en DT-booster. Och därefter så får då gärna 65-åringarna komma ihåg att ta en boosterdos med 10 års mellanrum. Men vid akuta och vid akuta vårdtillfällen tillämpas då de nya reglerna som vi just nämnde. Förstås kan ju andra intervaller komma i fråga, speciellt för två grupper. De här 26-34 år gamla, när vi nu rekommenderar att man skulle vaccinera vid 25, så har det just gått över den gränsen, men sen är det ganska långt till 45. Och sen har vi ju då de här 46-56 år gamla, födda 64-72, för vilka det kanske redan gått mer än 10 år sedan den senaste vaccinationen. Och de ska då tidigare lägga boostern eventuellt. Och en dos under de kommande åren, trots att det inte uppnått följande vaccinationsgrupp i rekommendationen. Så det lönar sig att lite kontrollera att det nog inte gått minst över 20 år för personer som hamnar däremellan. Men det behöver nog inte förverkligas absolut nu på grund av den här bristen på vacciner. För alltså en minst 20 år och kanske mera går helt bra sedan den föregående vaccinationen. Och den yngre gruppen, då alltså 26-34-åringar, kan även påverkas av en eventuell vaccinationskampanj mot pertussis för personer som är i kontakt med småbarn. Och då kanske det kommer att bli det här DTAP-vaccinet. Här ser vi de här som är då över 45 år, så ungefär hälften av dem kan man då beräkna att skulle behöva en dos tidigare. Det är till exempel det här blå typs lådorna, så kan man se att man behöver, kan ta en dos som man är 46 år och det har gått 2 år sedan föregående vaccination, eller till och med 10 år. Men att det är nog ungefär bara hälften av det här, och det kommer vi rekommenderar vi nog inte att det påbörjas nu, men i något skede. Det lönar sig alltid att kontrollera fortfarande de här
de här personerna du kommer till hälsovården när de har fått sin senaste tetanus. Och här ser vi lite enligt befolkningsmängden att det där, när vi har de vaccinationerna vid 25, 45 och 65 så går det ungefär åt 70 000 gånger 3 doser för att vaccinera dem och sen där de där äldre som utgör så här 10%. Och här har vi tidigare frågor som har kommit in och då kan man tydligt säga att minst 2 års intervall behövs mellan 2 tetanusbooster vaccindoser, annars kan man få för kraftiga reaktioner. Så att det är minimi. Alltså det är maximum det där. Nej, förlåt. Det är alltså, man måste hålla 2 år emellan. Får inte vaccinera tidigare. En booster kan ges till 30-64-åringar om det gått mer än 20 år sedan föregående boostervaccinering. Det här talar vi ju om att man kan kontrollera de här som faller emellan där, de här vaccinationsåldrarna. Och vid vård av sår ska vaccindosen ges så fort som möjligt om skyddet inte är i kraft. Nu är det så att när man ger den här tetanusvaccinet i samband med vård av sår så kommer inte det här tetanusvaccinet att ha någon större nytta. Därför för att det här toxinet börjar redan produceras av bakterierna före vaccinet har fått igång antikroppsproduktionen i människan. Och när toxinet har bundit fast sig vid nerverna så kan det inte lösgöras därifrån. Så den här vaccinationen är egentligen mera tänkt för framtida behov när det nu en gång är aktuellt att vaccinera. Men någon större hjälp har man inte av den här tetanusvaccinationen då när tetanussjukdomen är akut. Och där har vi lite den här diskussionen om vaccinet vid 25-årsåldern och DTaP. Och varför man skulle ge det talade vi om tidigare, att det är för den där kikhostans skull. Men för tillfället finns det inte tillräckligt med vacciner. Och målet var som sagt att begränsa smittan hos kikhosta bland unga fullvuxna. Då skyddar vi spädbarnen. Men här gäller då en annan regel mellan hur långt man kan lämna mellan de här kikhostevaccindoserna. Det är då ungefär det är 5 år. Och om man fått DTaP-vaccin under de senaste 5 åren i försvarsmakten eller i samband med vård av barn inom hälsovården så det där så flyttas då vaccinationen framåt. Det är en sån där 5-årsgräns för det här kikhostan. Och under våren 2018 analyseras situationen gällande kikhostan noggrant. Och så kan vi lite titta på förhållandet mellan vaccindoser som getts som första hjälp och som boosterdoser med 10 års mellanrum 2016. Varje dos som getts som första hjälp motsvaras av 9 boosterdosen i den allmänna hälsovården. Så det ges nog mycket mer av de här tetanusboosterdosen i allmänna hälsovården än i första hjälpen. Och dessutom ges det väldigt många boosterdoser i bland annat arbetshälsovården. Så det finns orsak att minska på det här. Och här har vi de här olika programmen i våra referensländer. Vi har Sverige. De har haft länge då 20 års intervall med boosterdoser. Portugal har precis likadant program som vi nu föreslår för fullvuxna. Australien har då boosterdos först vid 50- och 65-åringar. Därför för att det där... Eller
om inte vaccinet getts inom de senaste 10 åren i samband med trauma eller resa, det ges då mycket i samband med det där med sår eller när man reser. I Spanien så har boosterdos först vid 65-årsåldern. De får 5 doser som barn, men sen får de meningokock C-vaccin som innehåller också tetanus som en bärarprotein. Det finns tetanus också med i vissa andra vacciner än bara det här TD, så man kan, barnen kan då få lite extra booster av dem också. I Holland rekommenderas inga boosterdoser för fullvuxna. Där har de fått 6 doser i barndomen och sen har de fått meningokock C också. Och Storbritannien rekommenderar inga boosterdoser för fullvuxna, men de lär använda väldigt mycket sen immunoglobulin istället, då det där finns tetanusrisk. Och Kanada ger då booster med 10-årsintervaller, men deras boosterprogram evalueras som bäst. Så har vi lite att tala om hur den sjukdom med stelkrampen på 2000-talet i Finland. Och här ser ni då en målning av Berlin där man ser en typisk tetanuskrampande människa, och det ser ganska hemskt ut. Den förorsakas ju av tetanusbakterien och neurotoxine. Det är den som är den där boven vid en sårinfektion. Och sporerna finns då överallt på alla ytor och i tarmen hos många djur. Och bakterien förökar sig ändå sen när den kommer in i en syrefri miljö, vilket möjliggör stelkrampssmittan i djupa sticksår. Även sår med vävnadsskada eller infektion utgör en stor risk. Och jord i såret kan ofta leda till stelkramp. Primärskadan som leder till stelkramp kan i vissa fall vara obetydlig. Därför gäller det för vårdpersonalen att det där noggrant ge akt på symptom som kommer för såna här eventuella stelkrampspatienter, fast den skadan inte verkar så stor. Därför, för att det första symptomet som man då kan börja misstänka tetanus är det här stela käklås och stelhet i nacken, och då lönar sig inte, man kan också då ta och överväga tetanus istället för att bara skicka till någon annan läkare som skulle fundera på käken. Och det är då den här bra engelskt uttrycket, det här lockjaw. Och då kommer ju också svårighet att svälja och allmän rastlöshet. Och sen framskrider sjukdomen i bröstkollen, mellangärdet och extremiteter. Och det kan uppstå mycket svåra kramper som så fort, det behöver bara små ljudrätningar. Och det beror på att det här toxinet stoppar de här nervbanornas förmåga att stoppa impulsen, så impulserna går hela tiden vidare och människan kan inte göra någonting åt det. Och då ser vi just den här patienten i en brygga med sträckta armar och höjda, med sträckta ben och höjda armar. Och patienten andning försvåras och kan leda till kvävning. Så det är de här kramperna som är de värsta, och människan är helt vid medvetande hela tiden, så det är mycket smärtsamma. Och sen kan det också sprida sig till det autonoma nervsystemet med allvarliga störningar, som till exempel hjärtproblem, som man måste också beakta. Att den här människan måste vara under bevakning och intensivvård ganska länge när det uppkommer plötsligt nya problem. Och det beror då, symptomen beror på att toxinet som sprider sig via nervbanorna, och de kan inte, förloppet kan helt enkelt inte påverkas. Symptomen kan bara lindras. Och det allvarliga sjukdomen framskrider flera veckor. Med immunoglobulin kan vi neutralisera det fria toxinet i kroppen. Men den skyddet är inte så långvarigt för det här
immunoglobulinet förbrukas ganska snabbt. Och det kan även förekomma lokalt begränsad stelkramp. Och stelkramp i kraniet och stelkramp hos nyfödda. Så det finns många olika former av stelkrampen. Och det viktigaste kanske budskapet är att det är inte någon gammal sjukdom som vi ska glömma bort, utan den finns hela tiden, möjligheten omkring oss. Det finns alltid ovaccinerade människor och människor med bristfällig immunitet som kan råka ut för stelkramp och bör bli behandlade i ett tidigt skede. Och vården är ju då att stoppa bindningen av toxinet till nervsystemet, och det är ju då immunoglobulin och genomgång av såret och mikrobmedicin. Och sen viktigaste vården är faktiskt att hålla patienten vid liv och minska lidandet i toxinet som bundits har försvunnit. Det är sedativ vård och relaktion och vård i respirator och kontroll av problem i det autonoma nervsystemet, hjärtproblemen åtgärdas. Att säkra patientens handlingsförmåga genom rehabilitering, i synnerhet efter en lång intensivvård. Obehandlad stelkramp kan vara fatal, men med intensivvård är prognosen god. Så har vi, hur mycket har vi haft stelkrampspatienter i Finland mellan 2000 och 2017? 21 patienter har fått diagnosen. Och patienterna var en tredjedel unga som var vaccinerade men hade lokal tetanus. Och två var under uppsikt på sjukhus och återställdet. Och det är intressant att hälften av fallet är egentligen här från södra Finland. Det är kanske för att här brukas så mycket åkerjord. Det finns goda förhållanden för tetanussporerna. 57% av alla patienter var äldre personer med ofullständigt vaccinationsskydd. Och de fick då allvarliga sjukdomar. Patienternas medelålder var 71 år och 66% var kvinnor. Det kan bero på just att det där männen har blivit vaccinerade i armén. De allmännaste komplikationerna var olika hjärtkomplikationer och lunginflammation. På intensiven var en hel del och i respirator. Och sjukhusvårdens längd var i medeltal 44 dygn. Och för dem med allvarlig sjukdom som överlevde tog vården hela 71 dygn. Så det är en väldigt lång och besvärlig sjukdom och väldigt svår att behandla. Här ser vi den här åldersfördelningen bland stelkrampspatienterna. De som hade immunitet var de här då unga, 20, 30 och 40, men hade då en sån här lokal tetanus som inte var så farlig. Och sen fanns det då en hel del de här violetta prickarna som var utan immunitet, och de var då de äldre personerna. Och vi har ju i alla fall det här att de unga har fått så efter det här, vi har ju ett vaccinationsprogram som är ändrat 2011, så det där, då får 6 och 14 till 15 får boosterdosen vid 6 och 14 till 15 års ålder. Och det här tog det väl hjälpa till en del. Och som sagt, så de här unga som hade delvis immunitet, så den var inte så besvärlig, den här tetanussjukdomen, som den var hos de äldre. Men det var då 4 personer som dog under den här tiden. Och dödligheten bland de allvarliga fallen tror jag 33% och bland alla insjuknade 19%. Om man jämför med tidigare år, 1969-85, så var dödligheten 11%, så det verkar som det skulle vara en liten ökning. Och varför har den stigit? Patienterna utan immunitet är äldre och har underliggande sjukdomar. Det kan vara fråga om en slump när det är ändå så här pass få. Och eventuellt fanns det i den föregående studien flera personer som delvis hade immunitet som man inte visste om.
Kunskapen om stelkramp som sjukdom och dess behandling har kanske glömts bort, vilket kan leda till fördröjd diagnos, problem med vården, allvarligt sjuka patienter vårdas på vanliga avdelningar, beredskap för behandling av symptom på autonoma nervsystemet bristfällig. Det är i synnerhet de där hjärtproblemen som kan komma långt senare som kan orsaka problem då man inte är beredd på dem. Däremot har intensivvården utvecklats sedan tidpunkten för den föregående studien. Och en del av patienterna med milda symptom blir kanske inte diagnostiserade, vilket fördunklar helhetsbilden. Och varför behövs det här vaccinationsskydden? Därför för att den primära skadan kan vara obetydlig och patienten uppsöker inte läkarvård. Och som jag tidigare berättade så kan man ha det där vaccinet inte någon större effekt när det ges då i samband med sårvården. En dos humant immunoglobulin kostar cirka 40 euro. Det borde kanske inte vara någon problem. Men kanske läkarna ibland tvekar att ska de börja behandlingen eller inte. Och immunoglobulin som ges profylaktiskt stoppar inte alltid sjukdomen från att utvecklas, men det kan då lindra sjukdomsförloppet för att det binder immunoglobulinet en del då av det här toxinet som cirkulerar fritt i kroppen som inte ännu har bundit sig vid nerverna. Immunoglobulinet fås av vaccinerade bloddonatorer, så att om ingen vaccineras så kan man inte producera den här produkten för passiv skydd av sjukdom, så det är ju också ett litet plus att vi vaccinerar så att vi kan sen skydda när det behövs. Så har vi sammandrag här att då intervallen för tetanus boostervaccinationer rekommenderas då för 20 år för vuxna under 65 år och 10 år för 65 år fyllda. Och boosterdoserna skulle då i princip ges vid 25, 45 och 65 års ålder. Och boosterdoser ges inte heller vid vård av sår om det är under 10 år sedan senaste vaccination. Och noggrannare definition av sår med hög tetanusrisk har då getts. Och sen måste man komma, seniorer och ovaccinerade måste komma ihåg eller bli påminda om stelkrampsrisken. Och vårdenheten måste alltid vara beredd på eventuella hjärtproblem. Bland de vaccinerade åldersgrupperna kan lokal tetanus förekomma. Och det bör identifieras och vårdas så att fallen inte ökar. Det var allt för den här gången. Och nu får ni, jag kan gå igenom några frågor som har kommit under den finska presentationen. Och det var då tal om att man då inte behöver gå igenom den här grundimmuniseringen på 0, 2 och 6 månader ifall patienten bevisligen har vaccinerats tidigare. Det är då bara när det gäller helt ovaccinerade som den kommer i fråga. Och när det gäller den vaccinationen så är det då för det mesta tetanus difterivaccinet som används. Man kan tänka sig att om det är behov så kan man ge en dos av med kikhosta, alltså det tapp och de två följande sen som difteri och tetanus. Sen kom det också en fråga om kikhostevaccinet som ju inte finns som sådant att få och rekommenderas för hälsovårdspersonalen med 5 års mellanrum, därför för att skyddet mot kikhostan är inte lika långt som för det här tetanus och difteri. Så där, eftersom inte finns ett skilt kikhostevaccin så använder då hälsovårdspersonalen troligtvis det här DTaP-vaccinet då. Kikhosteskyddet måste förbättras. Det gäller ju då hälsovårdspersonalen som jobbar med spädbarn. Och sen var det frågan som har kommit många gånger också tidigare till THL om vi inte har ett eget speciellt ensamt tetanusvaccin. Och svaret är då nej, därför att det behövs inte. Vi behöver
fortfarande ett skydd också mot difteri, och det är behändigt att ge de här två tillsammans. Och det är på intet sätt ett ökar det här risken för biverkningar. Och sen var det en fråga om de här rekryterna, att om de automatiskt måste ta DTaP-vaccin när de kommer in nu de sen följande kohort, och det där, och de behöver inte ta då det här vaccinet om det är 5 år sedan de har fått det här senaste kikhostevaccin. I annat fall ska de ta det. Och sen var det lite frågor om barn och om de har då det där sår och sånt. Och de har ju då troligtvis hela sin grundimmunisering i skick. Om de inte har så ska de ju förstås vaccineras. Men i alla annat fall så avgör ju läkaren om det sen ännu behövs, om det är ett svårt sår, om det behövs immunoglobulin. Det var de frågor som hade kommit in på vid den finska föreläsningen, och nu frågar jag dem om det har kommit in några frågor på svenska. Och det lär inte ha kommit, så då får jag tacka för mig och hoppas att ni har haft nytta av den här ställkrampspresentationen.